Jag är ju uppväxt med fiske och jakt. Det är där jag liksom hör hemma på något vis. Det som ger mig drivet och orken att gå flera timmar ut på fjället till ett visst vatten eller i skogen till en liten skogskärn är ju främst för att utforska. Det tycker jag är helt fantastiskt. Man vet ju inte vad som väntar en. Man vill bara fortsätta.